Okej, jag tänkte jag skulle visa vad det här Fostex-kittet som ni ser framför er här är och vad de olika komponenterna är och hur man kopplar ihop det och vad man behöver tänka på. Först och främst, det här är handmicken. Just nu har den en Rycote-fluff på sig och det är ett puffskydd. Det här stora använder man när man är utomhus. Inomhus kan man ta av den och så kör man bara med det här. Då blir den lite mindre. Det kan puffa lite grann i den, men den ser inte ut som en död hamster. Det här är mottagare. Det är där då handmicken sänder till och det är den här jag kopplar ihop. Den sätter jag på genom att öppna luckan, on off, set och så är den här knappen. Här uppe så står det AF out. Och det är där då ljudet går från mottagaren in i Fostexen. Och Fostexen är en ljudmixer för iPhonen. Den är lite rolig för den har tre inputs, input 1, 2, 3. Jag har hörlursutgång så jag kan lyssna samtidigt som jag spelar in. Jag har ljudvolymen för hörlurarna. Och sen på andra sidan så har jag inputvolymen. Och det är där jag ställer då hur högt jag skickar från mottagaren in i Fostexen och sen vidare till iPhonen. Bra att komma ihåg att bakom här så finns det batterier. För Fostexen behöver ström. Det är viktigt att kolla att de är fräscha. Men också roliga är att om du ska filma någonting långt så kan du också ladda iPhonen samtidigt. Så att på den här DC-in här så drar man en sladd från en vanlig väggladdare till iPhonen. Så kommer telefonen att få ström samtidigt som vi spelar in. Vilket är bra om man ska spela in någonting som är långt, länge. Den här passar till iPhone 4 och 4S. Sätt i så. Då kommer den att blinka och berätta att den lever. Och då börjar vi med att sätta på. Kolla att handmicken är påslagen. Och då trycker man på den här röda knappen. Trycker och håller. Då tänds displayen här. Jag har en liten joystick här. Om jag trycker på den så kommer jag in i menyn. Ska försöka hitta någonstans som man ser och den inte blinkar. Då finns det två saker som är viktigt i den här menyn. Den första är sensitivity. Och jag föredrar att ha handmicken på en sensitivity som är minus 12 decibel. Den andra grejen som är viktig att veta om är hur man byter frekvens. Och då brukar jag använda frequency preset. Och nu är den här satt på batch 3, kanal 1. Och i botten så här ser ni så att det står 578-400. Alltså det 578,4 MHz och det är frekvensen som den här sänder på. Men kom igen, B31 ska vi komma ihåg. För det ska vi kolla sen på mottagaren. Och mottagaren är ju den här delen. Den ser ut så här. Och för samma sak, komma åt den. Nu ser jag att det blinkar batteriikonen. Det här batteriet är på väg att dö. Så vi hoppas den håller för demon. Men jag vill kolla inställningarna så jag trycker på set. Och samma sak här, nu ser ni att det står B31 där. Då vet vi att den är på samma frekvensband som handmicken. Och ska vi gå ner till AF out och bara dubbelkolla den. Och den ska stå på 0 decibel. Och det här är alltså nivån, volymnivån som den här mottagaren skickar ut till Fostexen. Så 0 dB är bra. Ska vi koppla ihop det här? Jag sätter mottagaren på input 1. Och så ska jag skruva fast den här så att den inte rasar i golvet. För då kommer Erik bli ledsen. Och nu är det väldigt dumt när den här sladden bara hänger så här. Så att jag brukar dra den runt för att få den ur vägen. Framförallt vad jag inte vill ska hända. Det är att sladden hänger ner över kameralinsen. Det är lite busigt. Ska vi se här. Går vi in och dubbelkollar. Först och främst på Annas lånade. Tack Anna för att vi fick låna din mobil. Nu är vi inne i appen för Fostexen. Och input 1, input stereo mic. Och här är volymen för den. Sen har jag output. Här kan jag också höra min medhörningsvolym. Och jag kommer till medhörning strax. Men det viktiga här är stereo mic. Så vi hoppar ur den och så hoppar vi över i kamerappen.
Och förhoppningsvis nu så ser de här rödande... Oj! När jag blåser lite grann i micken, nu är jag väldigt nära. Att den slår så där i rött, det är väldigt, väldigt dåligt på Fostexen. Så vi skruvar ner inputvolymen. Hej, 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 hej. Hej, mitt namn är Björn Falk. Ja, ni ser hur den... Nu slår den inte i bott längre. Men, så att i... När jag är i videoläget så... Ska vi se, där vaknar den till. Nu funkar den, nu kommer den här skicka in ljud. Och det blinkar till lite rött där, jag sänker lite till. Hej, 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 hej. Som fotograf, när man står och kör den, så får man vara lite vaken på inputvolymen. Och det här är viktigt om vi går ut och jag tar på mig hörlurarna. Ett par bra monitorhörlurar. Alltså det, monitorhörlurar menar att jag hör bara det ljudet som går i systemet. Jag hör ingenting annat. Så ett par bra monitorhörlurar, de ska vara som hörselkåpor. Vanliga öronsnäckor, som har, de har nackdelen att det läcker för mycket ljud runt omkring. Så man kan bli lurad som fotograf att jag hör det i rummet snarare än jag hör vad kameran hör. Och det gör ju att jag kan tycka att men det där lät ju jättebra. Men sen kommer jag hem och så kör upp det på högtalarna och så hör jag liksom så här att fan vad lågt det var. Eller vad, det där spraket, vart kom det ifrån liksom? Så ett par bra monitorhörlurar ska vara tätslutande. Så skickar jag in här i undersidan. Sätter jag in hörlurarna i fönsingången. Och nu hör jag på andra örat att den har ljud. Då kan jag justera volymen på hörlurarna, phones volume, så att det blir bekvämt för mig. Så att det blir liksom så att jag kanske skickar lite högre ljud till kameran än jag nödvändigtvis vill höra på volymen. Det är viktigt att förstå skillnaden mellan phones, alltså det jag hör i lurarna, och det som kommer till inputvolymen, det som kommer in i inspelningen. Men det är kort och gott om Fostex. Och den här är Fostex AR någonting för iPhone 4 och 4S. Och det kan vara bra att veta att om man vill ha en, om man har en iPhone 5, då kan man använda den här Fostexen som är en nyare version av samma grej. Och då sätter man bara fast telefonen i den här hållaren. Och så har man samma setup. Och då är det jätteviktigt. Om man köper en sån här, då måste man ha en sån här adapter som är gamla 30 pinnars lightning till lightning bolt kontakt. Den här funkar både till då, med hjälp av den här adaptern, funkar den både till en 4 och en 5. Och appen finns mig vetligen bara till iOS för iPhone. Så, det var det om Fostex. Tack för att du tittade. Lycka till!